Hej, jag heter Katrin Hansson Sonnerstedt och är verksamhetschef för förskolorna i Kumla. Min tanke var ju att vi måste visa hur bra Kumla är. Vilka fantastiska pedagoger vi har, rektorer, ett stödteam som jobbar ju nära verksamheterna. Där vi ser att vi behöver utveckla, det utvecklar vi. Så vi har ett tydligt mål och det är otroligt roligt att jobba i en sån verksamhet när man ser att verksamheten går framåt och man får ha med sig alla. Till en framtida kollega här som ska söka till Kumla kommun så säger jag att vi har ett otroligt bra nätverk. Vi känner att våra barn är framtiden och vi som jobbar här känner att man blir lyssnad på och det är viktigt. I Kumla så har vi ju nära kontakt med stödteam. Kan ringa eller smsa eller mejla när som helst och få svar samma dag. Och det är ju en stor fördel när vi känner att vi har problem eller behöver ha hjälp med någonting. Det häftiga med att vara ute i barngrupp är att se alla barn. Träffa alla barn. Se deras förmågor. Mitt fokus är antingen att åka ut och observera på individnivå. Därför att det kan finnas en oro. Eller så är jag ute för att observera på gruppnivå. För att pedagogerna behöver stöttning i sitt arbetssätt kring barngruppen. Anledningen till att jag sökte mig till det här yrket var för att jag älskar att jobba med människor. Jag älskar att se hur människor utvecklas och att jobba med barn. I mitt uppdrag som pedagogisk handledare jobbar jag ut mot arbetslag i hela kommunen. Och jag kan hjälpa till med allt från lärmiljöer till dokumentation, organisation och struktur. Men jag upplever att miljön kring barnen är nära till allt. De har mycket att upptäcka och uppleva. Både stad, natur och lekparker. Och jag tycker att arbetsmiljön kring barnen också är bra. Och det gör ju att det är jättekul att gå till jobbet varje dag. Det som gjorde att jag började jobba i Kumla var att jag tyckte att man satsar på olika nätverksgrupper för att utveckla pedagogernas kompetens. Som bland annat, vi har ju digitaliseringsstödjare och språkambassadörer och utvecklingspedagoger som jag bland annat är. Så där fastnade jag väldigt mycket för. Mina tankar om kompetensutveckling är att om jag får det så delar jag det vidare med mina kollegor och då kan vi utvecklas i ett arbetslag. Med den här filmen riktar vi oss till dig som är nyfiken, söker nya utmaningar, kanske nyexaminerad, erfarenhet i flera år. Alla är välkomna att söka. Du är viktig, du är kraften tillsammans med oss. Varmt välkommen.